Ja, men för ett par veckor sedan så var jag ute på en lunchpromenad med en deltagare till mig, en gammal deltagare som jag inte har träffat på jättelänge. Och vi började prata om hur livet är och vad som händer såklart och så. Och hans man jobbar i resebranschen, så de har ju varit ute och rest extremt mycket tidigare. Och såklart ingenting nu. Mm. Så vi pratade lite grann om hur funkar det då? Och en av de sakerna han sa, det var att han saknar inte resandet så mycket. Men han saknar det här att ha någonting att se fram emot. Mm. Så jag tog tag i det. Och så tänkte jag så här, okej, det ligger ju väldigt mycket i det. Så jag startade en ny god vana. Och det är att planera alla veckor så att jag har någonting att se fram emot. Ja, vad bra, men vad ser du fram emot den här veckan då? Ja, men idag så ska jag ha en lunchdate med en person som jag inte har träffat på jättelänge. Och solen skiner så att det blir nog ute på någon parkbänk här. Så du kommer kunna leva på det resten av veckan menar du då, eller? Absolut, är det viktigt att få in energi, och får man in energin och har någonting att se fram emot, så tror jag definitivt att veckan kommer att kännas lättare. Ja, vad bra, tack för ett bra råd. Tack.